Hej och välkommen till Strandviolen som ligger i Järvastaden i Solna. Jag heter Pontus Jakobsson och är mäklare på Erik Olsson Nyproduktion. Nu ska ni få se hur en lägenhet i Strandviolen kan se ut. Välkommen! Strandviolen består av 72 bostadsrätter om 1-6 rum och kök. Lägenheterna är från 23 till 131 kvadratmeter stora, fördelade på 4 trapphus. De flesta lägenheter har antingen balkong, spansk balkong, terrass eller uteplats. Terrasserna blir mellan 40 till 70 kvadratmeter och ligger i ett härligt solläge. Några av våra lägenheter på 5 och 6 rum och kök har också möjlighet till en uthyrningsdel med egen köksdel och badrum. Inflyttning beräknas ske från kvartal 3 till 4 år 2024. Kvarteret ligger i korsningen Fridensborgsvägen och Järva skjutbaneväg och omfattar totalt 8 trapphus där BRF Strandviolen och BRF Ängsviolen tillsammans omsluter den gemensamma innergården. En härligt grön gård med planteringar och plats för sociala möten och lek för barnen. Under huset finns garage och källarförråd som nås med hiss från alla trapphus. Det finns också gott om plats för förvaring av cyklar, barnvagnar och rullstolar. I bottenvåningen finns det 4 kommersiella lokaler, bland annat för en restaurangverksamhet. Här bor du i ett centralt läge av Järvastaden med närhet till allt du behöver, som mataffär, gym, restauranger, förskola och goda kommunikationer. Raoul Wallenbergskolan ligger i grannkvarteret och ett stenkast bort ligger också den populära Mullemäckparken. För 10 minuter går du till Ulriksdals pendeltågstation. Du kan också ta bussen på ett par minuter. Om du tar bussen åt andra hållet så når du tunnelbanans blåa linje i Hallonbergen på cirka 10 minuter. I närheten ligger också Mall of Scandinavia och Friends Arena. I Strandviolen har JM tagit fram en noga utvald originalinredning som ger dig en genomtänkt helhet. Köket kommer från Vedum och vitvarorna kommer från Siemens. Badrummet får ett vitt kakel och ett grått klinkergolv, kommod med spegel ovanför, förvaring i väggskåp samt en duschvägg. I badrummet finns också tvättmaskin och torktumlare och i de mindre bostäderna finns en kombimaskin. Det finns bra förvaringsmöjlighet från Elfa i skjutdörrsgarderober och klädkammare. Utöver originalinredningen finns tillval du kan göra för att sätta din prägel på bostaden. Både kostnadsfria val och från ett sortiment i olika prisklasser. Här har du möjlighet att göra dina egna personliga inredningsval direkt via JMs digitala inredningsväljare. Och det erbjuds även ett möte med JMs inredare för personlig rådgivning. Du kan redan nu kika på ett inredningsverktyg som finns på hemsidan. Det finns möjlighet att välja till JMs intelligenta hem. Där kan du styra delar av tekniken i hemmet via röst eller mobila enheter. En av många fördelar med att bo i nyproduktion är att alla våra bostäder säljs till fasta priser och du slipper därför stressen som man kan uppleva i budgivningar. Du är den första som bor i bostaden och därför är allting nytt och fräscht. Att köpa en nyproducerad bostad innebär att allt är klart för inflyttning och kommer att hålla lång tid framöver. De hus som JM bygger idag kommer att användas i minst 100 år. Därför är hållbarhet centralt i JMs verksamhet. JM tar ansvar för ekonomisk, social, etisk och miljömässig hållbarhet både när JM bygger och när husen används. JM har länge jobbat med att bygga hållbart och Strandviolen kommer att svanenmärkas. En nyproducerad bostad är en bekymmersfri bostad. Att köpa bostad innebär längtan och förväntan, men du ska också känna dig trygg med ditt bostadsköp. Med JMs trygghetspaket, som exempelvis innehåller dubbelt boendekostnadsskydd, är du säker hela vägen hem. Vill du veta mer om Strandviolen? Kontakta mig!